Hej och välkomna tillbaka till WhatsApp allihop, sanning eller konsekvens edition i vårt härliga orangea rum. Idag är det lite specialare för att de här grabbarna, de är lite bråttom, så vi kör det här innan sändning istället. Vem vill börja? Vem är manad? Vi kollar på Emil. Ja, okej, visst. Om du kunde välja en superkraft, vilken skulle det vara? Varför? Ja, det var svårt. Han skulle ju lätt vilja kunna flyga alltså. Det skulle leva grejen. Fast det finns ju mycket annat. Typ vad osynlig. Ta flygplanet och så, det blir blir. Ja, exakt. Man kan bara få det blir blir. Vad är det pinsammaste som har hänt dig på en dejt? Det är alltså, jag ska prata om det. Jag går inte ut på dejt så mycket. Och så då har hänt något pinsamt. Du är inte där än. Ja, det har man nu. Hallå, mamma, det är pinsamt att det skulle vara om jag gick på en dejt. Min mamma får inte säga detta. Kolla in i... Ja, den är enkel. Kolla in i kameran och ge det... Ja, den är enkel, han är van. Okej, den sexigaste blicken. Jag måste ta fram mina shades först. Oh my god. Uff. Bra, det där var fel. Ni vet ju att vi har en till lapp. Vem? Det blir sten, sax, påse mellan er. Varför jag? Han har kört en konka, det är sant. Kör en catchy boom då. Okay. Sten, sax, påse. Alhamdulillah. Ring kontaktperson nummer 9 i din lista och säg tja, kan du kolla på WhatsApp allihopa? Och se ifall jag ser för snygg ut, okej. Okay. Yes! Så kör vi! Den var rolig, den var bra. Jag låter att du inte fick den. Men senare, är det bra? Ja, fan, det är bra själv då. Men härligt, jo, det är bara fint. Och du, jag ska vara med på ett program klockan 7 på SVT Play. Du måste kolla på... Jo, fan. Du måste kolla på det och se om jag ser snygg ut. Ja, det ska vi göra. Vad är klockan nu? Ja, den är... Ja, det är 50 minuter kvar, det ska vi göra. Ja, men det är kanon. Vart är det nu då? Nej, jag är på SVT, ja, precis. Ja, på SVT, precis. Ja, ja, fan, det ska jag göra. Ja, men gör det. Grymt, mannen. Det blir bra. Bra, bra. Ja, men sköt om det så här. Ja, detsamma. Vi måste höra som ofta gör det. Ja, det gör vi lätt. Ha det bra. Det är bra. Ja, hej. Det var inte stelt överhuvudtaget. Det var ju skitsamma. Är det en bra vän till dig? Ja, det är en bra. Ni bra snackar gammal. Liksom dagligen så. Nej, det var länge sedan. Jättelänge sedan jag pratade. Ja, men det är det jag tänker. Det måste vara skit weird att du så säger det. Men kolla på mig idag. Ja. Bara, det var så mycket norrländska nyss. Att jag är liksom så här. Det var fett kärleksfull. Ja, det var kärleksfull. Hade jag ringt en gammal vän? De hade bara, va? Ja. Fan, du är du. Hon har blivit kändis. Det var allt för den här gången. Nu har vi värmt upp och snart ska vi in i sändningen. Då hoppas vi på ännu mer snack och härligt. Ännu mer norrländska också. Bye bye. Ha det bra, hej! Mm.